الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اتممنا ولله الحمد والمنه بعض السور التي كانت مقرره علينا في هذه الدوره ووصلنا الى سوره البينه Vi har ju tagit upp och förklarat ett antal sura och nu har vi kommit fram till nästa sura som är surat al-Bayyina. Surat al-Bayyina. Al-Bayyina är den hujja al-wadiha allati kanat bi bi'thati an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam 'indama bu'ith qamat al-hujja. Qamat al-hujja bimada bi bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kull man balaghat دعوة محمد صلى الله عليه وسلم كل من بلغته دعوة محمد عليه الصلاة والسلام ولم يؤمن به فهو كافر كفر أكبر كائنا من كان كل من بلغته دعوة النبي صلى الله عليه وسلم فقد قامت عليه الحجة فالحجة قامت ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم لكن الناس يختلفون بلغته دعوة محمد صلى الله عليه وسلم ولم يؤمن به فهو كافر كفر أكبر كائن من كان على ما سيأتي معنا بإذن الله تعالى والله سبحانه وتعالى قال وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا نعم och ordet bayna skulle man kunna översätta som att se bevis eller solglas eller klarglas argument och argumentet är ju profeten sa sallam sen Allah har skickat och sett ut profeten sa sallam då är det som argumentet då kan inte mänskligheten klaga och säga att Allah subhanahu wa ta'ala att Allah då har inte skickat en sändebud till oss. Så det är ju det som är al-bayyina, det är det som är beviset, det är det som är argumentet. Så att hela mänskligheten, alla människor som får höra om islam och islam når fram till den här människan och den här människan vägrar islam så har han fått argumentet och han kan inte förneka i domedagen eller säga något om att Allah har inte gjort eller skickat till honom eller henne av islam. Idan al-wajib ala atba'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam min ba'di an yubayyinu lin-nas wa yuqimu alaihim al-hujja bid-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala wa kull insan bima yastati'. Na'am. Och vi också ska göra samma sak som profeten sallallahu alaihi wasallam. Vi ska kalla till islam. Vi ska vägleda folk till islam. Så det är också vårt ansvar och vår uppgift i livet att göra samma sak som profeten sallallahu alaihi wasallam. Na'am. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب الذين كفروا من أهل الكتاب أهل الكتاب هم الذين لديهم كتب منزلة من السماء اليهود أنزلت عليهم التوراة والنصارى الإنجيل فهم أهل الكتاب ولديهم حجج وقامت عليهم البينة ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم فالواجب أنهم يتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم ويؤمنوا به فيكون لهم الأجر مرتين وانقسم الآن أهل الكتاب على ما سيأتي معنا عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى قسمين قسم عندما جاءت البينة ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم وبلغت ودعوة محمد صلى الله عليه وسلم آمن فله الأجر مرتين الذي كذب نسأل الله العافية والسلامة فهذا قامت عليه الحجة Och Allah subhanahu wa ta'ala beskriver i den här versen de som har fått skrifter, det vill säga de kristna, de judar som har fått och de icke-troende också. De som tillhör kristendomen eller judendomen, om de skulle gå in i islam efter att islam har kommit till dem så skulle Allah belöna dem dubbelt så mycket. Eftersom de var i troende innan och de har liksom förnyat sin tro genom att tro på islam. Men de som har vägrat har Allah subhanahu wa ta'ala liksom varnat att de kommer som sagt straffas i domedagen för att de har vägrat att följa Allahs budskap och Allahs sändebud. Na'am. Lam yakun alladhina kafaru man min ahli al-kitab wa al-yahud wa an-nasara wa al-mushrikin sawa kanu majus aw يعني نسأل الله عليه السلام على الإلحاد وغيرها نعم منفكين يعني تاركين ما هم عليه من الكفر إلى متى إلى أن يبعث النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى
أن يبلغ هذا اليهودي أو النصراني أو المجوسي أو الملحد بعثة محمد صلى الله عليه وسلم ودعوة النبي عليه الصلاة والسلام. نعم. Och Allah subhanahu wa ta'ala börjar med att de kristna och de judar och de icke-troende, och det här då kan vara liksom de som förnekar Allah, de som har andra religioner, hedniska etc. Så de skulle inte lämna sina religioner om de inte hade fått argumentet och profeten sa som sändebud. Så att, det vill säga att Allah har skickat sändebud som profeten sa sallam. De skulle göra detta och lämna sina religioner och det de tror på efter att de har fått argumentet. Och Allah har gjort det. Allah har skickat ner det här argumentet. Så vilket borde leda till att de skulle gå i den här religionen och lämna allt de hade bakom sig. فكل من بلغته دعوة محمد صلى الله عليه وسلم يهودي أو نصراني أو مجوسي أو ما إلى ذلك ولم يؤمن به فهو كافر كائنا من كان حتى وإن كان على مثل ما كان عليه موسى وعيسى عليه الصلاة والسلام. نعم. So all some for here of Islam och vägrat på Islam även om de är rena kristna och judar. Det vill säga att de här, vi vet att kristna har förvrängts, även om det här inte förvrängts, det var liksom den rena kristendomen som fanns som Sina Isas tid eller Musas tid, ändå skulle betraktas som kuffar, för att man måste följa profeten sallallahu alaihi wasallam, för det är Allah som har bestämt så. Ma hiya bayna? Qala al-bayna rasulun min Allah. Muhammad alayhi salatu wassalam arsala Allah subhanahu wa ta'ala wa dalla على صدق هذا النبي صلى الله عليه وسلم أنه مرسل من الله أدلة كثيرة منها يعني إجمالا أن الله سبحانه وتعالى صدق هذا النبي صلى الله عليه وسلم وأيد النبي صلى الله عليه وسلم ونصر الله سبحانه على أعدائه. فيقول العلماء رحمهم الله أن الله سبحانه وتعالى أظهر صدق هذا النبي صلى الله عليه وسلم وشهد بصدقه شهادة قولية بإنزال القرآن وفعلية بأن الله سبحانه وتعالى och att tro på den här profeten, som vi sa, att bayna i det här fallet, i det här sammanhanget, är ju som sagt Allahs sändebud som är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är det som är bayna, det är det som betraktas som bayna. Och det andra är att Allah har gett den här profeten mirakel, bevis, tecken, egenskaper som vi som troende vet att den här personen, den här sändebuden är sannsägare. Det här miraklen som vi ser, de här liksom skriften där som är Koranen, plus att Allah har gett den här profeten seger. Och alla dessa kännetecknen, alla dessa ger bekräftelse till hans att han är liksom Allahs budbärare. Här är Rasul alayhi salatu wassalam yatlu ala nas, yatlu alayhim mala ما أنزل عليه الصلاة والسلام من القرآن، وهذا القرآن كان الناس يكتبوه في الصحف، وهذا المكتوب من كلام الله سبحانه وتعالى مطهر عن الشرك، ليس فيه شرك، فيه توحيد الله سبحانه وتعالى. نعم. وكم سندبودن رسيتير كوبن بارس سام الله فخيكت نير. Så att genom att han reciterar uppenbarelsen och det som profeten reciterar skrevs ner i olika alltså i papper, så det kan vara papper, det kan vara, fast det som var kärlek i detta, att all dessa kallade till monotismen, till tawhid, den innehöll inte kyrk att associera vid Allahs sida. Så det var det som var den mest som skiljer det här från något annat. فقامت البينة بإرسال هذا النبي صلى الله عليه وسلم وإنزال القرآن عليه، وقام عليه الصلاة والسلام بقراءة هذا القرآن، وهذا القرآن مكتوب فيه كل ما ينفع الناس سواء كان في أمور الدين أو في أمور الدنيا. نعم. وخصوصاً شنو تكلم بفضل صلى الله عليه وسلم بودسكوب إذا هادو اسمه الله بودسكوب وكفضل صلى الله عليه وسلم ليكسون ساكت ده تيلوس ده أت det kännetecknar, det leder till god gärning liksom, och varnar oss för att vi ska undvika det onda. Så det är den här balansen, och det som är nyttigt för mänskligheten hittar vi i den här Koranen. Och det som är dåligt för mänskligheten varnar Allah oss för i den här Koranen. فما حصل هنا افترق هؤلاء
على فريقين أو على قسمين. قسم آمن بما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقسم آخر نسأل الله والسلام كبر. نعم. Och då blir det som sagt två grupper. Ena gruppen accepterar det och lydde Allah subhanahu wa ta'ala och den andra gruppen vägrar det att tro och följa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bimada amarhum an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Vad är det som Allah har beordrat? Vad är det som förekommer i Koranen som order för dem? Umiru بأن تكون العبادة خالصة لله سبحانه وتعالى. أمروا بأن يرجعوا إلى التوحيد حنفاء ويتركوا الشرك. نعم. أوردن في القرآن هذا التمهد أتمنى ديرك الله سبحانه وتعالى رين الله. بزي إنجن أسوسياتون من ديرك إن داست الله سبحانه وتعالى أفسطفر أو سم كان قام أسوسياتون. والله لا يمكن أن يعرض هذا الدين على كافر ويرده والله إلا مستكبر معاند وإلا هذا الدين كما يقول ابن القيم رحمه الله تعالى في هذه الشريعة الشاهد والمشهود له والحجة والمحتج له والخبر والبرهان ولم يطرق العالم مثل هذه الشريعة ولو لم يأتي النبي صلى الله عليه وسلم بدليل على صدقه إلا أنه عليه الصلاة والسلام أدى بهذه الشريعة لكفى بها حجة على الناس. نعم. ابن القيم سيرة أم ما من فكلورة وكلت إنها رليونة سما سكا وفعل على ليسام كريتيريا وكراف سام كريفس så att en person går in i islam så kommer man alltid lyckas. Så det skulle inte finnas någon som vägrar följa islam. Så det är liksom det själva sättet, själva metoden genom att följa dessa metoder att kalla till islam så kommer som sagt alla acceptera islam utan att det ska finnas någon som vägrar att följa islam. Och kadalik ya'mur an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi iqamati as-salat ida ada as-salawat al-mafruḍ al-khams. Na'am. Och nästa order är att man ska utföra bönen, de fem obligatoriska bönerna. وإخراج الزكاة الواجبة التي تكون بها زكاة النفس والتكافل الاجتماعي. نعم. وكنست أر بتول ألموسان. دن أوبليغاتوريسكا ألموسان. سون رينيور. مينيكوان. وك رينيور إيفن. دن فمغنات سون دوريا. وهذا هو الدين الذي لا عوجاج فيه ولا خلاف. دين قلنا لم يأتي مثله ولا يمكن أن يكون خير إلا في اتباع ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام. نعم. ده هذا اليوم نسمي تهار نقرا بريستا. ده هذا اليوم نسم أعطي الجايدة للبستا. كأتفليا رفعت الصلاة صلاة صلاة ثم بين الله سبحانه وتعالى جزاء من كفر وعاند واستكبر وأبى الدخول في هذا الدين بأنه نسأل الله عليه السلام خالد مخلد خلود أبدي في النار وهم خير شر الخلق نسأل الله عليه السلام هذا هو القسم الأول. نعم. والله سبحانه وتعالى هو يبسطه دوم سون باغرا فيليا دنها مليونا سو كمر دوم سيرهم دنها كونسيكونسا أو ده أن تحمل يلدن وبلوغاس أما القسم الثاني نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا منهم من صدق بالنبي صلى الله عليه وسلم آمن وكان الجزاء من الله سبحانه وتعالى وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى الخلود الأبدي في الجنة جنة عدن يعني أن فيها بقاء أبدي. نعم خالدين فيها أبدا. نعم. وكذوم صم أكسبتير الإسلام وك فدى بطن الصلاة لله وكليد الله سبحانه وتعالى سوحوا الله دوغا دوم أتبو إني باراديسة وك نيوتا أتبو إني تبيب إني باراديسة وفيها من الأنهار التي تجري من تحتها هذه الأنهار
ليست كأنهار الدنيا، ليس لها كمجاري الأنهار التي تكون فيها، تمشي دون أن يكون لها يعني مجاري نعم تجري فيها. نعم. وكذا كما لهيتا massor med floder som finns i paradiset. Det är inte alls likt de floderna som vi ser och hittar i livet. Alltså. Den själva flyttningen i de här floderna är helt annorlunda. Det är ett annat system. Allt är liksom annorlunda än vad vi ser i livet. ثم مع هذا النعيم هناك أمر أعلى من هذا وهو رضا الله سبحانه وتعالى. وهذا فيه إثبات صفة الرضا لله سبحانه وتعالى وجه الله به. فالله سبحانه وتعالى يرضى عن العامل ويرضى عن العمل. يرضى عن العمل أن الله يرضى لكم أن تعبدوا، ويرضى عن العامل كما رضي الله سبحانه وتعالى عن الصحابة رضي الله عليهم. نعم. وكذا هكذا ثم كما أقوله وتقول النيوتن ثم كان hitta i paradiset är att Allah är belåten och nöjd med dig som tjänare. Så det är den högsta nivån som en tjänare kan uppnå, att Allah blir belåten. Som det här med sahaba också uppnådde den här nivån, att Allah var nöjd med sahaba. Så vi också som tjänare, som muslimer, kämpar för att kunna komma uppnå den här nivån. لمن قدم الخوف من الله سبحانه وتعالى على الخوف من كل أحد. نعم. وذن هذا learning after dawn some الله some في الله سبحانه وتعالى وفي تريتيرا في الله في order us so come that the وأعلى من الخوف الخشية، والخشية هي الخوف المبني على العلم بعظمة من يخشاه وكمال سلطان. الخشية هي خوف لكن خوف بعلم. نعم. في هون تفوت في هاي الخشية في هاي الخوف سما رتسلا وفي هون خشية سما فلوكتا وكفلوكتا أني هو هجرة رتسلا وكدوم سما فلوكتا دوم سما يودا مكونسكا det är en sak att vara rädd, men inte, utan att veta orsaken till rädslan. Men det är en annan nivå. När man fruktar någonting som man vet, man har kunskap om, man har kunskap om Allahs allsmäktighet, så det blir en annan nivå av rädsla som är fruktan. Idan, här i surah, fiha, annana labud, annakun ala makan alihi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Min, da'wat al-khalq. Na'am. Så den här kapitlet uppmanar oss att vi ska göra precis efterlikna och göra precis som profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde och bete oss och uppmana och kalla till islam som sallallahu alaihi wasallam gjorde. Ja, Allah. Allah. Nästa kapitel är Bayyina, som översätts som det klara beviset. Och det är så det klara beviset som skedde med att profeten sallallahu alaihi wasallam skickades. Så när han blev en profet så kom det klara beviset. Så alla de som får reda på hans kall och nekar kallet och har fått bevisen klargjorda för sig och är en kafir. Vem det än är, det spelar ingen roll vem det är. Och Allah säger i Koran, och vi har ej straffat ett folk innan vi skickar ett sändebud. Så Allah straffar ingen för den sanningen klargörs. Men folket skiljer sig åt däremellan om det ska klargörs senare. Så vad ska människan göra? Hur ska vi vara? Vi ska klargöra sanningen utmed förmåga. Så vi ska alla jobba med att klargöra sanningen för människorna. Och Allah Azzajal nämner här att det fanns bland bokens folk, judar och kristna, och de som var från moskén som har fått sanningen klargörd för sig. Bland dem fanns det de som accepterade och trodde, blev muslimer, och bland de som nekade och inte trodde. Så vad kommer en jude eller en kristen som tror på Muhammed sallallahu alaihi wasallam få? Han kommer få dubbla belöning. Han får belöning för att han trodde på förre profeten, och han kommer få belöning för att han trodde på Muhammed sallallahu alaihi wasallam därtill. Så alla de som hör om Muhammed sallallahu alaihi wasallam och nekar honom, även om de verkligen skulle följa Musa på rätt sätt, och även om de skulle följa Isa på rätt sätt,
så är de i helvetet för alltid om de nekar Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Så al-bayyina är sändebudet i sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam är al-bayyina, det klara beviset. Det är han som menas. Och han är skickad av Allah azza wa jall. Och Allah azza wa jall klargjorde hans profetkall på två sätt. Allah azza wa jall klargjorde profeten sallallahu alaihi wasallam profetkall på två sätt. Ett, genom tal, och det är Koran. Koran, boken i sig är ett mirakel och ett bevis på att profeten sallallahu alaihi wasallam verkligen varit en profet. För ingen människa kan komma med en sån bok. Och även med handling, och det att han gav honom seger sallallahu alaihi wasallam över mushrikin och kuffar. Och sänderbudet reciterar endast det som skickas ner till honom sallallahu alaihi wasallam. Så vad brukade människorna göra? De brukade skriva ner det. Och detta kallas för mutahara, rena skrifter. Så det som skrivs ner av de som var med profeten sallallahu alaihi wasallam, det de skrev ner kallas för mutahara, rena från kyrk. Och sanningen klargjordes när han skickade sallallahu alaihi wasallam. Och han reciterade denna Koran som leder till allt gott i både livet. Så den som följer Koran kommer att uppleva allt gott i detta liv och i nästa. I både dunya och din, i både religion och världsliv. Var är det de här som, var beordrades de här Ahlul-Kitab och Mushrikin? De beordrades att de ska dyrka Allah Azza wa Jalla med ren tro, Khalis och Hanifiyya. Så det är religionen som är fri från kyrk och byggs på tawhid. Så det är vad de beordrades. Och därtill beordrades de att utföra de fem dagliga bönerna och betala den obligatoriska allmosan. Och detta leder till två saker. Ett, att ens egen själ rengörs. Och två, att samhället hjälps. Så du nyttar dig själv genom att rena ditt själ och samhället hjälps av dina pengar. Och denna religionen saknar all förvrängning. Så den som följer denna religionen kommer att finna allt gott i detta liv och i nästa. Men den som vägrar, och nu kommer den uppdelningen. Den som vägrar kommer att vara i helvetet för alltid och med den värsta skapelsen på Lillahubillah. Och den som bekräftar och tror och följer Muhammed sallallahu alaihi wasallam kommer att vara i paradiset för alltid och belönas mångfaldigt. Och i paradiset som aldrig tar slut och är aden finns det floder som rinner under. Och dessa floder är inte som jordens floder. De rinner inte på samma sätt och de fungerar inte på samma vis. Utan de fungerar på ett sätt som passar paradiset. Men det finns en större belöning än det. Inte nog med att du kommer vara i paradiset för alltid och inte nog med att du kommer få ta nytta av dessa floder. Allah azza wa jalla kommer vara nöjd med dig. Och Allah azza wa jallas nöjdhet sker med handlingar och utförande. Med handlingen i sig och utförare. Så Allah azza wa jalla kommer vara nöjd med handlingen. Allah är nöjd med tawhid. Allah är nöjd med dyrkan. Och han kommer även vara nöjd med personen som utför denna dyrkan. Så att Allah azza wa jalla till exempel är nöjd med sahaba. Så denna förträfflighet gäller endast. Det här som vi nämnde gäller endast om man låter ens rädsla inför Allah azza wa jalla komma före rädslan för allt annat. Så man ska frukta Allah azza wa jalla mer än man fruktar människorna och skapelserna. Och den högsta nivån av rädsla är khashya. Det finns olika nivåer av rädsla och den högsta nivån är khashya. Och det är att man fruktar Allah azza wa jalla med kunskap om den man fruktar. Så man ska komma till denna nivån av frukta, att man ska frukta Allah azza wa jalla samtidigt som man känner till Allah azza wa jalla. Och vi ska alla vara på denna väg. Vi ska kalla skapelsen till islam och vi ska kalla människorna till sanningen. Precis som profeten sa som gjorde. قول الله سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها. أولا لابد أن نعلم أن الأيام خمسة، يوم في العدم ويوم في الأجنة ويوم في الدنيا ويوم في القبر واليوم الآخر، أي آخر هذه الأيام الخمسة هو اليوم الآخر، ولهذا سمي يوم القيامة باليوم الآخر باعتبار أن الأيام كم؟ خمسة، يوم في العدم ويوم في الأجنة ويوم في الدنيا ويوم في القبر
ولهذا لا يمكن أن يقال انتقل إلى مثواه الأخير، ما يصح، لأن هذا في إنكار البعث والنشور. واليوم الخامس هو يوم القيامة، ولهذا سمي اليوم الآخر، يعني آخر الأيام هذه الخمسة. نعم. Ser den här kapitel då i det här alltså, och det här med att, att julen kommer att göra sin julbärning och att människan har ju det kommer, kommer liksom vara i, det finns ju fem kategorier, fem nivåer, fem steg. Det första är att innan man kom till, innan man fanns överhuvudtaget, det andra när man är ett foster, det tredje är när man är i livet, det fjärde är när man är i graven och det femte är domedagen, uppståndelsedagen. Så att vissa säger ibland när man har gått bort så ser man då man har gått till sitt sista ställe eller sin sista plats, och vilket är fel. Och då det innebär att man förnekar uppståndelsedagen, domedagen. Så därför det är de här fem stegen som var och en människa kommer gå igenom. Ja. هذا اليوم الآخر يوم القيامة جعل الله سبحانه وتعالى لهذا اليوم لأنه يوم عظيم جعل له علامات. وهذه يسميها العلماء رحمهم الله تعالى علامات الساعة. وهذه العلامات تنقسم إلى قسمين، علامات كبرى وعلامات صغرى. نعم. Och eftersom uppståndelsedagen är så stor dag så har Allah سبحانه وتعالى gett den här dagen tecken. Det finns små, det finns stora tecken innan den här dagen äger rum. لماذا قلنا لا يسأل الله سبحانه وتعالى عما يفعل؟ ولأن الآن لابد لنا من التذكير، وهذا من قيام الحجة علينا أن الله سبحانه وتعالى ينبه العباد إلى هذه الأمور التي ستحدث. نعم. Vi får inte fråga varför är det så, utan vi som troende lyder Allah subhanahu wa ta'ala accepterar det, samt att vi får liksom varna och berätta och informera om det. من العلامات الكبرى هذا الذي ذكر في الآية إذا زلزلت الأرض زلزالها أي أن الأرض جاءها زلزال شديد. نعم. Och en av de stora tecknen är just den här versen som vi reciterar där det blir en stor jordbävning här på jorden. وأخرجت الأرض ما فيها من أموات وكنوز وغيرها. نعم. Och det kommer ut från jorden alla människor som har dött någon tiden och all guldkistor, allt kan tänka det kommer ut. يتعجب الإنسان في هذا الوقت إذا رأى الزلازل وخروج الأموات والكنوز وما في الأرض من الأرض، يتعجب الإنسان ويقول ما لهذه الأرض تغيرت الأمور التي اعتدت عليها، فأصبحت الآن الأرض غير الأرض والسماوات غير السماوات والجبال غير الجبال، يقول الإنسان ما لها، ما الذي حدث؟ نعم. Och den här stunden så är det förvånande. Alltså människan blir förbluffad, förvånad, förvirrad. Det som man är van vid att se ljuden så kommer allting förändras. Ingenting blir likt det gamla. Så liksom man blir i chocktillstånd när den här processen äger rum. För i hade jag tatakalla al-ard. كيف الله أعلم نقول آمنا وصدقنا وسلمنا. نعم. Den här dagen julen kommer att prata. Hur går det till? Det vet vi inte. Fast vi tror på det. Vi vet att det kommer hända och det är något som vi tror på. تتكلم هذه الأرض وتشهد بما صنع الإنسان عليها من خير أو شر. نعم. Julen kommer att berätta för Allah سبحانه وتعالى. Kommer berätta om allting som har ägt rum på jorden, allt som människorna har gjort på jorden, gott eller ont. Man adina laha fi an tatakalla adina laha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Vem har gett jorden tillåtelse att prata? Det är Allah subhanahu wa ta'ala som har gett tillåtelse. Yujma' an-nas wa an-nas yakunun ala
أقسام وجماعات. نعم. الناس بيتقسموا في أولئك الجروبات. يريد ماذا؟ يريد في هذا اليوم، هذا اليوم لا عمل، هذا اليوم يوم جزاء، فيعرف الناس أنهم الآن يطلع على ما عملوا في هذه الدنيا. نعم. En dag utan gärning, man gör någon slags gärning den dagen. Utan den dagen är den belöningsdagen, alltså straffdagen. Alla dina gärningar, oavsett om det är lite eller stora eller en god gärning, så kommer du se det i den dagen. وإذا عمل شيء يسير نسأل عليه السلام من الشر يلقاه مكتوب يوم القيامة. وما هي يوجد دولي يعني على إنسان في هذا اليوم سو كما ده سكريب أسنير وكما سير في هذا اليوم. وهذا في أننا لا نحتقر شيء من المعروف وتعمل سواء كان هذا العمل من المعروف قليل أو كثير ولا تحتقر اليسير من الشر لأن اليسير تحاسب عليه فبالغ الكثير. نعم. وكذلك لا وصل بيسكا إنت فرقت إلى أنت سكتة إن هود يعني وصلت من الليت إلى بيت الليت وتن دكان وقت يلت الدوغن samtidigt även en syn, om det är lite eller stor syn, alltså, så tänk om det är en liten syn man kommer straffas för, tänk om det är en stor syn, så må Allahs matala ska skydda oss den dagen. Den här sura innehåller varning för domedagen. Den här sura innehåller varning för domedagen. Och det är ojib al-istidad bil-amal wal-iktar min-al-hasanat wa la tubali bil-yasir. Yani, la tatruk al-yasir min-al-hasanat. Naam. Och en förberedelse för att man ska göra goda gärningar och undvika onda gärningar och dåliga gärningar och att inte underskatta goda gärningar även om det är små. Wa fihi anna hadhihi al-ard tashhad 'ala al-insan bima 'amila 'alayha. Naam. Jorden kommer att vittna i domedagen vad människan har gjort på jorden. Naam. Wa li hadha yani labud an al-insan ya'mal الأعمال الصالحة ولا يترك منها شيء. نعم. من يكون سك الله يجبنا ترى قديامي وما هار ميبيه تيفل تيفل. وابتعد عن الأعمال التي فيها شر. نعم. وأفسدوك سند وطولي يعني. والله أعلم. الله بس. نست كبيدر زلزلة. أوك. Kapitlet handlar om domedagen och domedagen kallas även för sista dagen och detta är då människan går igenom fem totala stadier. Först är man icke-existerande, finns inte till. Därefter är man i mammas mage. Därefter befinner man sig på dunja. Därefter befinner man sig i graven och sist så är man framförallt på domedagen. Så domedagen kallas för sista dagen då det är det sista stadiet man befinner sig i som en människa. Och det finns människor som brukar säga att när människor dör så brukar de säga att de har gått till sin sista viloplats. Och detta är ett väldigt fel. För det kommer ett stadie till efter det, det vill säga efter graven. Och det är domedagen. Så de är inte alls i sin sista stadie. Utan de ska även återuppväckas därefter. Och denna dag, denna väldiga dag, domedagen, är så väldig att den har fått kännetecken. Det finns större tecken och det finns mindre tecken till domedagen. Varför har Allah som gäller gett domedagen kännetecken? Själv säger främst, Allah som gäller frågas inte om vad han gör. Han gör vad han vill. Han frågas inte. Men meningen är också samtidigt att vi ska påminnas. Så Allah som gäller ger oss tecken för att vi ska komma ihåg och minnas och förbereda oss och uppmärksamma oss för det som kommer. Och det som nämns i detta kapitlet hör till de stora tecknen. Det som nämns i detta kapitlet hör till de stora tecknen. Och det är en väldig jordbävning
Så kommer att skaka marken så pass att allt som finns i jorden kommer att komma upp. Lik, skatter, allting som har gömts i jorden kommer att komma upp från jorden den dagen. Och när människorna ser detta, att jorden har blivit en annan jord, att himlen har förändrats, att allting har förändrats, så kommer man fråga dem, med det här, vad är det med det? Varför händer detta? De kommer bli förvirrade och chockade över det som sker. Och den dagen kommer Allah att låta jorden tala. Och det är endast Allah som låter jorden tala. Och jorden kommer då själva att säga vad människorna har gjort på den. Allting gott och allting ont som har skett på jorden kommer jorden själva att tala om och berätta om. Och människorna här samlas in i olika grupper. Och människorna här samlas in i olika grupper på domedagen. Och den dagen är det slut med handlingar. Och då börjar belöningen. Så ingen kan göra ut för en handling och ingen krävs på en handling den dagen. Utan den dagen ska människorna börja fråga som vad de redan har gjort. Och allting, minsta lilla gott man har gjort, kommer Allah Azza wa Jalla att fråga om. Och minsta lilla ont vi har gjort, kommer Allah Azza wa Jalla att fråga om. Så Sheikhen säger till Allah, man ska inte se det på minsta lilla god handling. För minsta lilla god handling kan leda till belöning i nästa liv. Och man ska inte heller underskatta minsta lilla synd. För man kommer fråga som den och Allah Azza wa Jalla kan straffa en för det. Så sammanfattningsvis så varnar Allah Azza wa Jalla om domdagen, för domedagen. Och vad ska man göra då när man har blivit varnad? Man ska förbereda sig genom att handla, utföra handlingar och inte se ner på minsta lilla gott som ont. Och Allah Azza wa Jalla underrättar även om att jorden kommer att vittna för eller mot människor. Och att man ska göra allting gott som finns att göra spelar ingen roll hur stort eller hur litet det är. Man ska inte underskatta någonting alls. Allah a'lam, sallallahu alaihi wa sallam. Thank you.